Erik Wellgård, match på torsdag mot Assyriska. Det händer ganska mycket här bakom kulisserna. Vad är det som händer i veckan? Ja, det är allt möjligt. Först och främst är en stor grej på Stortorget här på onsdag. Ett stort ÖSK-event som vi gör i samarbete med Superettan i stort. Så att det kommer alltså en hel apparat hit på onsdag i samarbete med oss. Det kommer bli spelarna på plats, autografskrivning, speedshooting. Det kommer vara någon minifotbollsplan, souvenirförsäljning på Stortorget mellan 17 och 20 på onsdag. Så att det kommer bli grymt. Och ÖSK-tältet öppet som vanligt, match mot Assyriska. Vi håller ju på och jobbar med ÖSK-tältet. Vi försöker ju få lite mer puls på arenan innan matcherna. Och vi har gjort lite olika aktiviteter. Vi har haft ett samarbete med Live at Heart bland annat som var nu helgen. Superbra. Anders Stamberg var här med lite band. Men nu på torsdag så kommer Göran, Gördis Henriksson. De flesta har koll på honom. En stor musikprofil som kommer hit och vänder. Spelar vinyler faktiskt. Så att det blir allt ifrån brittiska hits till mycket soul och så. Så att, och vi har bjudit dit kubanerna då. Sen kommer även en grej som heter Axel med vänner som vi har haft på O'Learys här under säsongen. De kommer att flytta ner nu till ÖSK-tältet under de här fyra återstående hemmamatcherna. Så att det blir som en liten talkshow-studio med Kjell Strömberg från O'Learys och Alexander Axén. Så det blir bra. Mycket som händer. Är det något säkert man ska tänka på när man ska gå på match? Är det något säkert man ska ha på sig? Ja, helst. Vi vill ju att kulturen ska få, liksom, få tala sitt egna språk. Men egentligen vill man inte pusha för en halsduksgrej. För det ska vara så himla naturligt att ha det på sig. Men ÖSK:arna, det är väl lite si och så med det ibland. Så att på torsdag är det halsduk på som gäller. Så att, har du ingen så kommer det finnas försäljning runt om arenan med våra nya tillsammans tillbaka halsduk. Så att, på med halsduken. Svenska Spel har ett erbjudande nu under september. Kan du berätta mer om det? Ja, alla de som har spelkort, vilket är helt gratis att skaffa om man inte har det. Och det kan man göra även på matchen. Har man redan ett spelkort så tar man med sig det och hämtar ut en gratis ståplats här nu kommande match i september. Mot Brage är det till och med så att man kan hämta ut en sittplats i och med att det kommer vara ett stort kommer vara gratis ståplats mot Brage. Så då vill vi göra något ytterligare för Svenska Spelkortet här. Om vi tittar framåt på matchen då, vad tror du om den? Ja, men det är lite nervigt såklart. Som supporter, nu visst jag jobbar här för klubben, men det är tre lag som är uppe om två platser och Falkenberg och Giffarna, det är inga liksom dåliga lag, så att det kommer bli tufft, men samtidigt är det där man vill ha här under hösten, lite extra kryddad, men ja, jag tror vi tar en av de där två platserna och Assyriska ska väl inte vara några problem på torsdag. Kom och ta pulsen på ÖSK-spelarna inför den heta, spännande avslutningen av Superettan 2013. Onsdag den 11 september mellan klockan 17 och 20 har ÖSK ett stort event på Stortorget. Det blir autografskrivning, intervjuer, fotografering, speedshooting, knatteturnering och mycket mer. Vi ses på Stortorget i Örebro nu på onsdag den 11 september klockan 17 till 20. ÖSK tillsammans tillbaka.